Det här är lille Dino. Frisk, två månader gammal och framförallt allt vid liv. För verkligheten hade kunnat vara en helt annan om inte mamma Merima låst in sig på en toalett på Mölndals sjukhus. 29-åriga Merima fick uppleva ett skräckscenario när hon för två månader sedan var inne med förlossningsverkar en vecka efter beräknat födodatum. Men verkarna upphörde och barnmorskan sa åt henne att åka hem. att hon inte hade tid med Merima. Då låste Merima in sig på toaletten och krävde en ny barnmorska. Det räddade Dinos liv. För ett dygn senare, med Merima fortfarande kvar på sjukhuset, gick allt fort. Dino hade noll i puls. Med Merima i narkos utfördes ett så kallat katastrofsnitt och Dino kunde räddas. Efteråt konstaterade läkaren att om inte Merima vägrat lämna sjukhuset hade Dino dött. Idag mår Dino alltså bra, men för Merima och familjen har händelsen satt djupa spår och de har anmält det hela till både IVO och patientnämnden. Mölndals sjukhus har än så länge inte gått att nå för en kommentar.